Tjenare, tjenare, varmt välkomna åter. Ja, dags för en unboxning ifrån inet.se den här gången. Och jag är ju inte på något sätt sponsrad av inet eller något sånt. Men hittar man några billiga grejer så är det kul att göra videos. Ja, en kylare för socket 1155. Ja, märket Be Quiet. Och det var ju sånt där Demo-X, så det var ju faktiskt riktigt, riktigt, riktigt bra pris tyckte jag. Det var ju liksom ordinarie pris 299 och nu 199. Här kommer jag inte ihåg vad det stod i beskrivningen varför det var Demo-X, men ja. Det är alltid bra att ha en kylare i reserv eller, ja, lite såna här grejer här. Så, och upp med kartongen då, ska vi se vad det är för någonting. Det är inte så många andra kylare som ligger i den prisklassen som det här demopriset i alla fall. Eller fyndvarupris eller vad man ska kalla det för. Oj, här har vi en sån här rolig bubbel också. Fast den här var inte lika stor som en jag gjorde förut, men... Ja, den smäller bra den här också. Men det är väl redan så mycket bubbel då. Oj. Ja, och så... Inet, de är ju roliga. De skickar ju med godis. Oj, oj, oj. Surmelon fick jag den här gången. Ja, de är lite kul de där Inet. Ja. Här har vi den. Och det var en väldans massa. Alltså det var ju helt otroligt vad mycket bubbel de har skickat. Alltså, det är ju ingen risk att den här kylan har... Ska vi se? Nej, det är sanslöst. Jättebra paketering. Ja, det får man ju berömma dem för faktiskt. Och ja, en liten följesedel. Be Quiet Pure Rock Slim heter då den här. Ja, det ser ni ju i beskrivningen här ovanför också. Men vi tar och öppnar kartongen. Det står 120 watt TDP på den här. Klart och tydligt. Så då kan man ju ha en processor som är spesad på 120 watts TDP. Det är ganska högt, det är inte så många som ligger så högt. Så den borde kyla ganska bra den här. Ja, men vi tar väl och fortsätter och öppnar kartongen ska vi se. Och det var väldigt, ja, väldigt, väldigt bra paketerat får jag lov att säga. Ja, ska vi se. Oj, så. Där kommer den. Ja. 6 stycken heatpipes. Och sen är den ju lite högre på den här änden. Jag vet inte om det har med raminnen att göra, men jag tycker, ja. Jag är osäker med det. Men hur som haver, vi fortsätter att packa upp. Det är väl inte så mycket mer än en 92 mm fläkt här, men... Ja, ska vi se. Där har vi den, ja. Alltså den här Be Quiet-fläkt som är lite räfflad. Det har väl med ljudnivån att göra för att den ska bli lite tystare. Och sen har vi, ja, lite fästen här. Ja, det är då fäste för AMD. Socket som ligger i den här. Och sen är det även fästen för fläkten. Och... Man skulle väl skruva lös 4 skruvar här för att kunna byta till AMD så man tar bort hela den här plattan. Och sen lägger man bara dit den här för AMD i den här på något vis. Ja. Och vi har en sån här liten påse som ska suga upp fukt också. Och vi har även en, ja, en liten beskrivning helt enkelt. Och sen har vi, vad har vi mer? Vi har, vad står det här då? Har vi några svenska här någonstans? Dåligt med det. Vad står det på engelska då? Där har vi engelska. Ja, det är ju typ att man inte ska
kasta gamla grejer i soporna vanligt, utan man ska skicka det till återvinning. Typ något sånt stod det. Det är inte så jätteintressant. Ja, sen låg en liten sån här också för att skydda allting. Ja, nu var det tomt. Inte så mycket mer. Och sen en liten kul detalj på den här Be Quiet-kylan faktiskt. Det gäller designen då. De här heatpipesen längst upp här, de har de faktiskt satt, ja, så, typ som aluminiumpluggar. Annars så brukar de ju bara vara hopknipsade liksom. Så det är lite påkostat på en så pass billig kylare tycker jag. Sen har vi Be Quiet-loggan precis ovanför. Ja, levereras då även med kylpasta på. Men jag brukar ju alltid torka bort det där och ta en bättre kylpasta. Ja, om den nu är bättre, det vet man ju inte, men ja, sån där originalpasta brukar inte jag gilla. Ja, själva designen ser väl helt okej ut. Och jag läste omdömen om den här och den skulle vara riktigt bra faktiskt. Ja, men kul att ni tittar ännu en gång och ha nu en riktigt, riktigt bra dag och eller ha en riktigt, riktigt bra kväll. Och varmt välkomna åter. Hej då!